Hallå rumba och varmt välkomna! Idag så är det dags för en ny karriärlägesvideo. De två senaste karriärlägesvideorna var alldeles för lätta. Idag vill jag en riktig utmaning. Vinna Champions League med Helsingborgs IF. Det är för lätt, det är för lätt. Vinna treble med Bradford City. Det är för lätt också, det är för lätt. Ge mig något riktigt svårt. Något som bara typ inte går att lösa. Nej, inte Tottenham. Det är omöjligt att vinna en trofé med dem. It's the history of the Tottenham. Ja, jo, jag vill ju det. Jag vill ju det. Okej, jag gör det. Jo, boys, om ni vill ha coins att öppna packs eller uppgradera ert lag, då kan ni gå in på usevebuy.com. Det är de absolut snabbaste och billigaste. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd koden SQUAR för 5% billigare. Så ni vill veta hur man vinner en trofé med Tottenham, så här gör du. Du måste göra Tom Holland till coach, vilket kommer locka hit Mbappe. Och med 200 miljoner i banken och lite plot armor, så borde detta gå. Det första du måste göra om du vill vinna Champions League med Tottenham är att du måste ändra om lag. För det första, Lloris har varit en sjuk spelare i sitt liv. Med det sagt, han har levt ett väldigt långt liv. Han är 35 just nu. Vi måste sätta upp honom på övergångslistan. Tottenham har Destiny Udogie. Det låter lite som att jag vet exakt vem det är. Det gör jag inte. Men jag vet att han har typ 91 potential. Så vi kommer återkalla honom från lånet. Och sen så kommer vi starta honom. Eric Dier, Ben Davies och Davison Sanchez. Om vi får lite förslag på att sälja dem, så kommer jag nog ta det. Bentancur också så himla. Alltså, de har många bra spelare. De har för många spelare actually. Lucas Moura, han måste upp direkt. Han måste säljas. Och Harry Kane. Jag tror vi hade kunnat få mycket för honom om vi säljer honom just nu. Dock så är han såklart väldigt bra, så jag är lite osäker. Vi behöver dock pengarna. Och det är basically allting. Det är viktigt att du går in och ändrar formationen till Tuchels formation. Ey, om man kan vinna Champions League med Chelsea, så kan man göra vad som helst med Tottenham. Utmaningen är att försöka vinna en trofé. Bara en. Vi behöver en ny målvakt, så jag ska försöka köpa mig Unai Simon. Bro, det här har varit en dröm att ha en Unai Simon. Jag vet ingenting om honom. Jag vet inte om han är bra egentligen. Men han är 25 år gammal, 83 rated. Jag packar honom hela tiden i Ultimate Team. Vi försöker få hem honom för typ 45. Är det skambud? Snälla bli inte arga på mig. 2 miljoner. Är du dum? Vem ökar 2 miljoner? Jag tar det. Och varmt välkommen Unai Simon till den trofélösa klubben. Tack så mycket till alla som har kommenterat att vi ser mig återbygga Spurs. Kan vi försöka få 1000 likes på den här videon och kommentera vilket lag ni vill se mig återbygga nästa gång. Och by the way, det är gratis att prenumerera också. Och nu. Okej, för det första, vi har fått ett spelarbud på Hugo Lloris för 6 miljoner. Vi kan ta det, ärligt talat. Jag tror inte han är värd mycket mer. Men nu, Harry Kane. FC Barcelona vill köpa dem för 118 miljoner euro. Är inte det här ett ganska skamligt bud? Hans marknadsvärde bör ligga mellan 110 och 160 miljoner. Det är dags att förhandla. Barcelona försöker buda 40 miljoner mindre. Tror de att jag är helt verrukt in the head? Nej. 140 miljoner plus 5%. Oj, den spanska irritationssjukan. Vi får ta honom. Med Harry Kane, Lloris och Lucas Moura sålda nu har vi en massa pengar vi kan spendera på nya spelare. Men om vi kollar i laget just nu, det känns som att det finns några fel här. För det första, Kulusevski är utlånad från Juventus. Så jag vill inte riktigt investera så mycket på honom. För han kommer ändå gå tillbaka till Juventus efter säsongen. Så vi behöver en ny cam. Men vi behöver definitivt också en ny mittback. 2 av 3 mittbackar är under 80 rating. Det håller inte. Jag är dock inte riktigt säker på vilken mittback vi ska ha. Så jag kommer lägga ut på Instagram och låta er bestämma vem vi ska köpa. Men till camen så funderar jag på antingen Ousmane Dembélé eller den förlorade sonen Dele Alli. Han är 26 år gammal, 75 rated. Alltså om vi lyckas göra Dele Alli till en superstjärna igen vid 26 års ålder. Det har varit en sjuk video. Men sen också, vi vill försöka vinna saker. Okej, okay? det handlar inte riktigt om att göra ett story arc denna videon. Ousmane Dembélé blir jättebra. Jag har också funderat lite på att köpa Bellingham. Job Bellingham. Han är 16 år. Han ser ut som någons första försök till att rita ljud Bellingham. Men 1 miljon för honom. Om typ 2 säsonger kommer han säkert vara guldkort. Vi kommer sälja honom för typ 30 miljoner. Så värd investering. Vi behöver knappt spela med honom ens. Men i karriärläge finns det alltid någon typ sjuk sidan i denna ungdomsakademin. Vem har vi? Det finns en Umur Kara som kan spela höger eller vänsterytter. Han har 94 potential. Vi flyttar upp Kara i och med att han kan bli en Cristiano Ronaldo. Okej, okay, det är problemdags. Vi har en skadad Romero nu. Vår enda bra mittback har blivit skadad. Det är också att kolla på vilka spelare ni tycker att vi ska köpa. Vi har fått en massa förslag här.
här av er. Tack så mycket för att ni kommenterar. Jag ser mycket Maguire, mycket Araujo, Gvardiol, Saliba. Sådär. XX man upp, säger Tapsoba från Leverkusen. Det är inte dåligt. Det är också spelaren för Arsenal nu, vilket... Det känns lite så där. Många säger De Ligt. Jag tror att han är lite för dyr. Van Dijk är förmodligen också lite för dyr. Elias Seften, han säger sig själv också. Jag förstår det. Van de Ven verkar vara väldigt, väldigt vanlig bland er boys. Han spelar just nu i Wolfsburg. Han har inte ens någon scouting. Så vi sätter igång och scoutar honom och ser. Men hur mycket kostar Dicken? Säg bara din prislapp och jag funderar på det. 62 miljoner för en 88-rated. Det är inte dålig, han är dock i dålig form. What? Vi får låta scouten koka lite och se vilken rating Van de Ven får. Men det är sagt också, vår egen scout har också kokat upp några spelare. En striker från Real Madrid, en spelare från Sheffield United och en Matias Solé. Spelade Juventus argentinsk. Det här är en Di Maria. Det här är bara en ung Di Maria. Han är 19 år gammal och är 73 rated. Jag vet noll om denna spelaren, men han har en dynamisk bild, vilket jag gillar. Bro, tydligen har Ousmane Dembélé gått och tjallat på oss. Han vill lämna klubben. Ousmane Dembélé, jag tror att du skulle kunna bli en Spurs-ikon. Emerson Royal har äntligen sålts för 20 miljoner. Vi lyckades också sälja Richarlison, vilket gav oss extra 40 miljoner. Men nu är det ett problem, vi är framme vid Manchester United-match. Och vi har fortfarande inte fått någon uppdatering på Van de Vens pris. Och jag hade verkligen velat köpa honom nu. Okej. Totalen har inte kommit in än, men vi vet att han är värd 26 miljoner. Okej, boys, Van de Ven. Det här är väldigt viktigt. Det är många av er som vill se mig köpa honom, så jag vill inte att detta ska gå i stupet. 34 miljoner. Snälla säg att det inte är för lågt. Kom igen nu. Det är inte alls dåligt pris, eller hur? Han är chockerad. Men de är nöjda. Mickey Van de Ven. Kommer ledningen tycka om denna transfern? Nej. Vi har nu Van de Ven istället för Romero. Han är 78 rated. Han måste bli typ 83 i slutet av detta. Kommer vi vinna första matchen för Van de Ven mot Manchester United i ligan? Det är hemma. Let's go! Vi vinner mot Nottingham också. Men exakt, vi kan faktiskt ta och kolla var vi ligger i tabellen just nu. Tydligen är inte jättebra, för Spurs gillar mig. Jag håller på att få spark. Ärligt, boys, det här är inte... Wow. I Premier League ligger vi femma, vilket inte alls är dåligt faktiskt. Det där är inte alls dåligt. Champions League, den här är lite sådär. Den här är lite... Oh, vi kommer inte ens ur gruppspelet. Okej, boys, vi måste kolla på målsättningar, för jag håller på att få spark. Okej, vi måste värva 4 spelare i ungdomsakademin. Och så det är basically det. Vi måste värva en spelare som är 82 plus total. Okej, denna måste jag göra direkt. Innan jag får jag kommer få. Dembélé är skadad! Det är såklart Dembélé. Tomori är över 82 rated. Jag tror att det är dags för oss. Vi måste bara lägga budet. Han har spelat i Chelsea förut och jag saknar honom så mycket. Men alltså i Spurs, det hade inte varit så dåligt. 70 miljoner, okej. Han är köpt. Fikayo Tomori är nu en Spurs-spelare, vilket känns cursed. Men han kommer 100% bli 90-rated. Okej, det är en B. Kommer ledningen gilla mig lite mer? Okej, de tycker om mig igen. Dembélé ville lämna, så vi skickar ut honom i en fantastisk deal. Jag lyckades rakt av bara byta Kvaradona mot Dembélé. Jag menar... We take those. Kolla detta laget nu, boys. Sheesh. Och där har vi säsong 1 med Spurs. Vi kom femma i Premier League. Och sen vinner vi inget annat. I sann Spurs anda. Gud, om jag faktiskt vinner den utmaningen. Jag förtjänar ett pris. Säsong 2 hade vi mycket att göra. För det första så lämnade Pedro Porro vår högerback, för han var tydligen bara en lånespelare. Så jag gick och köpte en bättre högerback, Reece James från Chelsea. Han ska förenas med Tomori nu. Efter det gick vi på mass-spree av att sälja massa spelare. Bissouma åkte, Bentancur som jag hade inget val, för han hade en utköpsklausul tydligen. Och Lo Celso också. Vilket gjorde att ledningen började hata mig. Jag är kritisk, boys. Jag höll på att få sparken när som helst. Men nu, boys, jag har simulerat mig hela vägen till maj, vilket betyder att det är finaldags. Truppen ser sjuk ut, ärligt talat. Jag ska inte ljuga. Många av dessa spelarna är väldigt dyra. Solé var en sjuk investering, 77 rate. Han kommer snart bli en border. Jag kom på också att jag inte visade hur många mål Son lyckas göra för säsongen. Men jag kommer visa det i slutet av denna, för det är ganska sjukt egentligen. Men hur ligger det i de olika tabellerna? I FA-cupen har vi lyckats slå ut Southampton. Vi har lyckats slå ut Burton Albion. Okej. Everton. Och sist men inte minst Birmingham. Vilket gör att vi nu är i finalen mot Leeds United. Det här är vår största och enda chans faktiskt till att få en trofé denna säsongen. För i Premier League just nu ligger vi 7:a. Vi kommer inte ens få spela Champions League eller ens Conference League.
eller Europa League. Det här är ganska dåligt. Newcastle är ett, alltså det känns väl ganska rimligt egentligen i och med att det är typ 2026. Och i Europa League-en så vi gick ut i semifinalen mot PSG, sammanlagt 4-7. Det är, alltså varför möter vi PSG när de två lagen spelar mot varandra? Hur är det ens möjligt? Men nu boys, det är dags att spela finalen mot Leeds United. Det är inte möjligt att vi förlorar detta, ärligt talat. Jag kommer simulera, men jag har en liten överraskning till er. Och som ni ser, jag har lyckats göra det så att vi kan se på matchen live. Istället för att behöva se de där äckliga shuffleboards-ringarna, jag gillar inte att se det. Istället så ser vi denna matchen live, vilket oroar inte hur jag gjort det, men jag lyckades göra det. Jag gick in i avspark och simulerade bara, så. Men statsen på alla spelarna är rätt, så det här är exakt som det hade varit om vi bara hade simulerat i karriärläge, förutom att Son är lite konstig. What? Soli på bollen, vi ser Ndombele, Son finns, Kvaradona, tillbaka till Ndombele som är i straffområdet. Varför passar han, varför skjuter du inte bara Kvaradona, hitta Ndombele till Son, där är mål. 1-0. Vi är inte Olofsson, vi leder, det här kan bli vår första trofé boys. Kom igen Son. Koch, heter han Koch? På bollen till Forge Förhud. Vad är för namn Leeds har? Jag kommer bli demonetizer boys. Jag vill bara försöka vinna en trofé med Spurs. Vad är det som händer? Soli på bollen i alla fall. Han är guldkort. Åh, han har 5 skill moves också. Här har vi Ndombele. Kan jag skita en sån där? Ndombele är så bra. Jag borde spela med honom tidigare. Hitta till Højbjerg. Till sån. Till Ndombele. Ndombele. 2-0. Let's go Spurs. Så nice. Leeds har guffat till sig rejält i denna FA-cupen. Jag tror att jag bara har byggt Prime Spurs, ärligt talat. What the fuck? Ndombele striker. Jag kan inte styra detta. Varför är Ndombele striker? Och där är matchen över. Spurs vinner sin första trofé, FA-cupen. Det ser ut som att Højbjerg kommer få lyfta upp trofén. Äntligen boys. Jag har basically klarat den här utmaningen nu, men jag kommer ändå simulera klart säsongen. Men där har vi det boys, vilken vinst. What? Ledningen är bara typ lite nöjd med oss. Vi vann en trofé för första gången på typ 10 år. Och de är bara... Men det är sagt, vi mötte Arsenal precis efter, som just nu är typ 2 i tabellen. Och så gick det med det. Jag tycker så här, okej, men ärligt talat, vad är problemet med den ledningen? Nå en UEFA Champions League-placering. Det är det sista vi måste göra. Annars så tycker de inte alls om mig. Hur lång tid har vi på oss? Vi har en match mot Brentford. Och sen har vi... en match mot spöket Laban efter det. Vi har ingen chans. Vad som än händer, även om vi vinner eller förlorar, så kommer vi inte komma med i Champions League. Så sista matchen för säsongen. Förlust. Men det sagt också, jag kan inte riktigt se min sån health bar, så jag tror vi måste kolla på stone stats nu innan jag kommer få sparken, för sen kommer jag inte kunna se det. Vi kan gå in här på statistik och se. Så kolla här nu boys, Unai Simons har spelat 49 matcher för oss. Det känns som ganska lite faktiskt. Men en sjuk målvakt, han är också en walkout nu. Udoige gillar jag verkligen mycket. Det där var en av mina bästa investeringar. Köp honom om ni ska skapa hans karriärläge. Jag tror han kostade upp 6 miljoner i början, och nu kan vi se hur mycket han kostar just nu. 42 miljoner. What? Reguilon har också spelat 34 matcher, för att jag tror att Udoige skadade sig någon gång. Men det var bara en pitteliten gång. Dyer, jag bryr mig inte jättemycket. Romero var riktigt bra också. Van de Ven 82 just nu, han kommer bli högre. Tomori tror jag är den dyraste i detta laget egentligen. Han är värd 92 miljoner. Jag tror vi köpte honom för typ 67. Så vi har tjänat jättemycket på honom. Reece James 56 spelar match. Det ser, okej, jag vill inte fortsätta. Det där ser jättekonstigt ut i det här kittet. Højbjerg är nästan 88 rated. Han har också varit riktigt, riktigt bra. Han ska man aldrig sparka bara. Ndombele kom tillbaka från något lån. Jag vet inte riktigt, jag tvingade spela med honom, men han har varit bra. Kvaradona har spelat 57 matcher, 24 mål och 13 assister. Med en sån klubblegenden. 58 matcher, 41 mål och 8 målpassningar. Kan vi kolla hur det går i säsongen just nu bara? För jag antar att det är bara denna säsongen. Son är skyttekungen. Delad första plats med 3 spelare, Haaland och Saint Maxima. Wow. Nah, sån midolo boys. Men det är sagt också, ekonomin har, oh my god. Vänta, kan man se hur mycket vi har tjänat sen vi började? Vinst, vi har gått 450 miljoner. Varför sparkar de ens mig? Jag håller det jättebra.
Och där har vi det, boys. Andra säsongen slutar så här. Jag tycker personligen det här har varit så bra säsong för Tom Holland. Vinnare av FA Cupen, omgång 4 på Carabao och semifinalen på Europa League. Det är alltså what? Jag fick inte sparken, de tycker säsongen blev någorlunda lyckad, vilket jag är nöjd med, boys. Ärligt talat, jag tycker att vi har återbyggt Tottenham nu. Men om ni vill se mig återbygga något annat lag som Manchester United eller typ Barcelona, tumma upp denna videon och kommentera det i så fall. Prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det så jättebra, Europa. Jag har varit Score och hejdå.